Hallå, det är Dennis och vi får också ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft Online. Och när vi har Lova och så har vi Joel med oss. Ja, tjena, det är mitt första, jag är ny här. Så. Har ni spelat in flera avsnitt? Jag vet inte. Två stycken tror jag. Okej, bra. Jag bara undrar, jag är ny här så. Jo, nej, du är inte ny här, du har spelat här på Sven jättemycket. Ja, men jag vill... Damn it. Jag går och hackar lite träd, Dennis. Joel! Det här var mer än vår hemliga gång. Ja, men det var inte meningen. Det var alltså, bara det, eller inte gång. Vi skulle ha som en hideout där. Ja, jag högar lite trä åtminstone. Högar? Hackar. Du sa högar. Nej, jag sa hackar. Jag harrar lite. Jag finn på att du sa högar. Jag har lite munproblem just nu. Jag harrar lite träd. Det var det, ja, jag ska höga lite träd. Jag har ingen jojje. Jag ska se. Jag har munproblem idag. Just idag har jag talfel. Okej, jag går och hackar lite djungelträ. För det får man asmycket av. Hurre dörr. Hallå, och nu ska Jojje, vi ska vara med, nu är Jojje med och göra avsnitt också. Are Jojje here? Jojje here? Ja, Jojje, du har visst gått in och servern och hackat. Det här var servern, för jag råkade radera originalservern. Vad har du gjort med, din server? Ungefär. Jag råkade lägga den gamla i soptunnan. Det är fint. Min dator kan stänga av lite när som helst, bara så att ni vet. Det är ju också fint. Ja, först har vi Dennis som råkar slänga sin server. Och sen har vi Lova som har en fucked up dator. Det är ju fint. Och jag måste snart gå på toa. Åh nej. Ja, men Dennis, mina stentools försvann när jag typ spanade mitt upp i luften. Jag vet. Haha! Är det så? Man gör det? Jag spanade inte alls mitt upp i luften. Just det, hade du spanat på marken en gång? Du har varit inne på den här mappen en gång innan, va? Va? Joel, eller jag menar. Nej. Jag menar. Ja, det har jag. Ja. Ja, men det är för att när man spanar första gången, då spanar man på marken. När man dör och så, då ramlar man ner från himlen och slår ihjäl sig. Nice. Nej, men det är inte schysst, man dör. Ja, men det är det som gör man dör hela tiden. Men Jojje. Det är där vi har sett home i vår grotta. Ja, jag ska också sätta home i vår grotta. Lova, vart är köttet? Okej, nu ska jag få över mycket. Jag råkar skriva slash home, då hamnade jag på någon random ställe. Jag hamnade i en snowbion. Här har jag över mycket stacks med trä. Jag har typ mer än halva inventoriet fullt med trä. Planks alltså. Uber. Kan inte jag få lite stentools där nu? Nej, för du förlorade dina ärligt. Du ska aldrig... Ja, men jag förlorade också mina. Eller... Ja. Jag har kvar mina! Åh! Jag också, men det är bara att skapa nya tools. Lova! Ja. Kolla här! Vill du ha lite trä? Nej. Du får ändå! Vad har jag följt? Nej, jag har uber mycket bara. Är det djungelträ? Japp. Jag hatar djungelträ! Vi gör det över... Men Lova, jag grillar köttet. Oj. Vi kan använda det här som timmer. Jag har ändå fuck mycket trä. Så där var allt nytt trä. Hej då. Har ni varit i grottan som ni typ babblade om som vi ska vara? Nu kommer jag går och hackar fuck mycket mer trä. Okej, okay, vänta. Jag går och gör lite kaktus. Varför? Jag ser något större i läge, vänta. Jenny. Jag kan också göra det. Jag är det. Hej, ska jag släppa sig ett håll? Åh, du slutar hunga. Det är ni. Nej, ja! Jag skrev liksom sett home, och då provade jag att skriva home för att testa, då hamnar jag på ett träd. Du skrev aldrig sett home.
Där får gå jag och buttrapa några piggis. Hittar piggis? Nej, jag ska gå och leta efter piggis jag kan buttrapa. Okej, piggis kom fram. Jag är bara en liten pigg. Vem? Nu har jag sönder. Kan du bara sluta låta allihopa? Åh nej, det är en spindel på en stol hemma mot mig. Usch. Nej, jo, det är det faktiskt, en spindel på en stol. Men det gör ingenting, för jag är bäst. Det där totally makes sense. Du är jättehög gud, Joel. Åh, oh, kolla! Joel, låt hur du skriker i mina öron. Men jag pratar... Okej, då pratar jag samma. Nu pratar jag lågt. Tack. Jag hittar några kor att bättre. Men det är jättehögt. Kan du dra micken lite från din mun? Sådär. Prata. Hallå. Bättre. Det är mycket bättre. För att läsa bara, hallå, hallå, ja, vad gör vi då? Sånt där. Okej, det där var inget kul. Okej, jag har bara drapat några kossor nu. Ja, vet du, det är ändå bra, jag fattar det. Så är det väldigt bra tool ändå. Det är alltid second best. Så det är som bäst efter yxa på att tugga trä. Det är som bäst efter pickaxe att hugga sten så man får ingen kollekta in. Bäst efter spadat mina dirt. Så här. Så Gustav. Ja, men det är typ som det är typ både en spade. Åh, kolla. Aj. Okej, Joel, dra micken lite från din mun. Kushan. Joel. Vad ser som att du är tyst en liten stund. Alltså det är någon som tar bort block som har gått tillbaka. Men seriöst, jag är jättehungrig. Joel, det är mat. Jag har två stycken, det är en i kistan. Alltså, sir, din server laggar balls. Nej, för vilka laggar servern? Mig. Okej, ibland. Nej, inte för mig, dugg. Nu försvann min pick. Den bara försvann. Det är bara, tar upp din inventory och sen klickar på det stället där det var innan. Du har ingen av mina tools. Vänta, det ringer det mot mig. Du bara försvinner. Lyssnar du ens vad jag säger? Öppna ditt inventar och sen klickar du på den där spotten, alltså men där nej, din tool låg. Det är alltid tom! Lyssna då! Minns du inte ens vart du hade din pickaxe? Jag tittar i mitt inventar nu och jag ser att det är helt tom. Ja, men lyssna, vet du vart den låg innan du försvann? Vadå innan den försvann? Jag öppnade på strikt på Q. För jag hade den och då bara försvann den. Jag stod helt still. Jag såg ju hur de försvann rinnen då. Ja, men lyssna då. Du vet, precis nyss när du är helt tyst och säger ingenting. Du vet precis vart den låg, eller hur? Va? Du vet precis vart den låg, eller hur? Ja. Ja, ta din muspekare och tryck på den där den var låg. Nej, inget händer. Okej, då är den borta. Det kan vara en bugg. Jag ser till inte min server laggar så mycket. Om det laggar skulle den där komma tillbaks nu. Jag kommer strax. Okej. Okay. Du är ute i en öken nu. Och vad ska jag här? Jag tänker leta efter sand i den här öken. Vart kan vi hitta sand? Jag är ute i en öken och letar efter, jag är på jakt efter sand. Men det är ju fint det också. Ja, just titta sand. Det här avsnittet kommer bli så fint. Okej, och titta, servern har frysit lite grann nu. Men nu kommer det block. Okej, jag ger AFK. Lova också. Nej, jag är inte alls AFK. Vad fan slår du på mig för? Slå mig inte, jag bara ett nu. Nu kommer det smaka. Ja, det var jag också, så jag får lika gärna slå dig. Nej, för om du slår mig dör jag. Ja, och
du såg mig. Kan du bara sluta bråka? Det är barnsligt, det är jättebarnsligt. Ja, det är så omoget. Men du såg mig, varför det? Ja, men för att kolla om du var AFK. Ja, men man, om man är AFK, jag kan slå varandra även om man inte är AFK, så du vet ju. Ja, men jag menar att han stod där och gjorde ingenting. Då kollade jag om han kunde, om jag, han reagerade när jag slog honom. Han rageade. Ja, han reagerade. Han var inte AFK. Nu måste jag ta och käka lite. I verkligheten bara, jag tror den här killen är AFK i verkligheten. Jag slår alltså, till honom och tittar om han reagerar så här, pang. Skogen brinner, det är djungel jag är som brinner. Gör det? Ja, vad roligt, det är säkert en lavapöl mitt i den. Jag kommer och hjälper dig. Ingen teleportation. Okej, okay. Inte ens TPA. Nej. Du springer okay, genom öknen. Jag kommer dit, jag blev, och sen kommer jag till en regnskog genom öknen. Regnskogen, vad fan? Det är ett osynligt block här. Och därmed. Jag är instängd i osynliga block. Du vet, så de inte visar sig att de har genererat än. Men då får jag väl komma. Ja, God, det finns en regnskog. Typ. Jag vill logga ut och in. Direct connect. Ja. Men du kommer ändå vara instängd. Nej, när jag loggar in igen. Reconnecta kommer inte vara det. Men då ser jag. Det är en jättelag. Oh, shit. Vad är det i flygande stoneblocks här? Alltså, vart är du, Dennis? I djungel. Okej, okay, jag har ett halvt liv kvar. Och det är skelett överallt. Creeper, hjälp! Jag hatar skelett. Det värsta jag vet. Creepers. Jag tycker alla ser alla översatta creepers. De är inte direkt svåra att döda. Det var typ skjuta lite pilar på dem. Ja, men ja, med pilbåge. Pilar och balls dödar dem. Då spränger de upp halva jorden. Har de, om de börjar så här, då kommer de inte sluta. För de kommer aldrig sluta, de måste döda dem då. Alltså, ja, här ligger logs. Det ligger logs här. Mm, kul. Du säkert hör Brian. Dennis, mine kollar ni mot där. Jag gjort det. Vad säger du, Brian? Ja. Hero. It's Hero Brian. It's oh god, det är en creeper utanför vår dörr. Oh man. Jag fick den. Förlåt. Du är Dennis. Ja. Det syns inte när du öppnar den där lådan. Du står inte där. Du, Lova, du är helt fast i ett block. Sådär, tack. Tack så mycket för att du inte fick mig. Jag tittar hitåt och håller på med kistan. Men alltså, jag stod här och tittade. Jag stod precis här och tittade. Eller vem håller på att svälta ihjäl? Inte jag. Jag har bara 5 klubbor. Jag har 3. Dennis. Ja. Jag går och gör en farm åt oss. Ja, jag stinker. Usch, Dennis, du har pruttat. Titta på mig, jag stinker. Jag har inte duschat på ett år. Titta hur mycket jag stinker. Åh, jag ser, du är det kommer stinkpartiklar nu i 14 sekunder. Det är 14 sekunder stink, 10 sekunder stinkpartiklar. Visst är det? Time to farm. It's epic. Time to crawl, oh, god damn it. Vår utkikspost är det alltid någon som förstör. Någon dör. Ja, du vet jag hittade det var en creep och eller skräck som stod och sköt på oss och sånt. Elaka saker. De elaka sakerna händer. Jag ska döda monster, men jag är jätterädd för monster. Jaha, kul. Jag ska gå till en monster för dem. Jag ska gå och döda monster som en man. Jag har varit en man. Jag har varit tyst då. Ska jag dig? En sak räcker nog. Hörrni, kan jag få göra en egen bas? Ja, men såklart. Ja, såklart. Men vi tänker bo här. Vi teamar. Vi är homies. Jag kommer inte teama så mer. Jag kommer bygga. Men får jag typ dela farm med er och stuff? Eller får jag bo här om jag vill? Du får bo här om du vill, men inte. Vart är du, Lova?
Jag försöker komma efter dig, men jag är lite slö. Är det jag har ingen aning om vart du är. Är ni är Joel i grottan? Nej. Är ni inte det vilda? Han är ovanför grottan typ, nej det är han inte. Jag har inte hittat. Joel, jag ser dig Lova. Ser du mig? Jag är här, framför dig. Ta det där ironsvärdet. Här kommer segertåget. Och vi kör igen. Okej. Du kan vara lite tyst, Joel. Nej, men jag gillar inte att vara tyst. Det är min stora svaghet. Jag kan inte vara tyst. Eller, ja, det är min stora fördel då. För jag är bra att kunna snacka. Inte för mycket dock. Jag vill svälta ihjäl. Och vi kör igen. Jag ska skadas i en sekund till. Så. Men jag gör en trappa ner till my place. En creeper, den tar jag. Jag menar att jag skulle ta den. Okej, du tar... Backa Lova. Hej nu. Haha, jag fick den. Nu ska jag göra en form. Ja, okej, du vill ta nästa creep monster. Här är en spindel, ta den. Men hörru Dennis, ska vi bo i den här basen eller ska vi typ flytta? Döda mig. Nej, jag dödar den åt dig. Ja, jag tänker både ett tag till, tror jag. Ett tag till. Ja, men ja, kan vi inte bo zombie om spindeln. Kan vi typ inte bara bo här? Det är så drygt i en ny farm. Man måste typ förstöra allt. Men jag tänker bo ovanför marken sen. Okej. Okay. Men vi kan det här kan vara typ vårat våran historiska bas. Men jag tar ett zombien. Vad sa du? Jag sa att det är Lova. Jag sa såhär, du tar spindeln, jag tar zombien för dig. Ja, men jag har inte det. Jag, eller? Jag är ju daman. Joel, du har satt micken i munnen igen nu. I munnen. Nej, det har jag inte. Jo, vi har satt micken i munnen säkert. Är det bra nu? Ja, nu är det bättre. Jävla zombiejävel. Jag får level 30. Lova, du ska väl inte svära sådär? Jag dödar monster så jag blir mätt. Det är bra, jag bara förlorar 3 hunger nu. Iron. Nej, man får väl lite matförgiftning av ruttet kött? Man kan få det. Det är 80% chans va? Ja, det är det. Shit. Nej. Är du dum i huvudet, Lo? Har du inte märkt det? Men vad var det som skadade mig? Du är en creeper, för titta ni här, det är en stor explosion med massa block som är borta. Så vad tror du? Vad tror du? En apa? En apa? Vart då? Jag gillar apor. Ja, apor är coola. Och sitt spindel. Man skulle adda apor till Minecraft tycker jag. Det skulle vara nice. Hej Lova. Jag tror att adda fåglar. Eller vad? Jag har typ en klubba kvar. Okej, jag ser massor av kossor och zombies och creepers som vaktar. Haha, Lova, jag har fuck mycket mat, men du får ingenting. Lova, vart är du? Jag är i grottan. Fuck you, creeper. Okej, jag går ut och dör monster med ett halvt hjärta nu. Oh crap, yeah. Jag ska döda en monster med ett halvt hjärta, du bara får två kossor. Lämna inte dörren öppen. Lova, vi stack dö. Lova, jätte kossor, grisar och får det jag är. Men du försvann då, jag har ett halvt hjärta kvar. Det är creepers och zombies som och spindlar som vaktare. Och ett halvt hjärta kvar, jag håller på att döda dem. Kom igen, dö creeper. Okej, okay, ät maten nu. Ät maten. Aha. Jag har gunpowder. Shit! Oh shit, vad rädd jag blev! Ninja spider. Ingen gav mig understöd. Nej, men ingen gillar det. Nej. Kom igen! Nu är allt borta, hörni. Vad? Nej, för mig. Jag kör solos. Vad blev det för skinne? En taskpinne. Lova, ge mig den där svärdet. Ge mig svärdet. Jag får slå ihjäl Lova för att få svärdet. Jag ska ge svärdet. Ja, jag sa det, jag vill slå ihjäl för att få det. Ja, men du stack ju, jag dog för det. Nej, nu dog jag. Synd du dig? Nej, nu dog jag. Tebe herkul. Nej, jag har inte. Okej, nu är inte våldskinnet. Nu vill Lora en ankäst bli till massa mat för Lora försvann. Men alltså, nu, det är väl bara gå ner och hämta det igen.
Det är inte en grotta, det är som 100 block härifrån. Ja, men vi går och hämtar den då. Jag vill inte spela mer. Jag vill inte spela mer. Onward! Vi måste sätta på någon grym musik också. Nu dör jag. Ja. Vänta då. Jag måste passa, jag kommer snart. Och vi är tillbaks nu, och vi är med, jag tror att ska avsluta. Jag tycker du har bestått Isengarn. Ja, men jag tycker nu ska avsluta det här avsnittet nu. Ja, men stäng inte av sönder. Okej. Nej, alltså avsnittet. Så hej då. Okej, hej då. Du har bestått Isengarn. Ja, du har sagt det då. Du har bestått Isengarn. Hör tyst, Joel! Hej då, Nanocrafters, likers, gilla gärna. Nanocrafters kanal. Ja, Sligo Patch också. Och Nanocrafters. Och Lova AFK, för hon klarar på att ta på sig kläder just nu. Så hej då.